Hej och välkomna tillbaka till en helt ny GTA-video här på min kanal. Idag kör vi lite custom races och gissa vem jag har med mig. Softies! Jaha! Ja. Okej. Aj! Wow! Nej! Jäklar vad det här var... Kan man... Reset. Du, det där var ovant. Det där har jag aldrig provat med en bil. Jag håller in ny, det händer ingenting! Gör du inte? Nej. Jag kan respawna på så. Ja. Wow, ja! Vad fin respawn, jag ramlade ner ifrån väggen. Vad där det börjar med. Nice! Ah, varför inte? Det är inte så bra. Fan! Nu fastnar jag på samma ställe igen, Softies! Ska man åka runt? Det här var det mest konstiga... Ja, man ska nog åka runt. Jag har tre varv. Ja. Oj! Fast nu har du åkt förbi mig. Wow! Ja då. Den här väghållningen här. Den var grym. På Centorno. På väggen. Har du Centorno? Ja, det kändes inte så bra. Jag har ju Osiris och den kändes väldigt bra. Det kan jag tänka. Jag tänker att den äden kanske är bra. Ja, det är med. Ah! Det här var supersvårt! Nej! Det finns någon liten kant jag slagit i några gånger. Jag har... Jag har inte åkt ett varv än, tror jag inte. Jo, det tror jag dock. Det tror jag inte. Jag tror... Ja. Att Adam skulle vara mycket bättre än Santoro på det här. Ah, men kolla! På grund av topphastigheten. Ja. Där, nu, ja, tre. Nu är jag på tredje varvet. Vad skönt, för att den här banan var superkonstig. Jag sitter verkligen och vinklar huvudet här. Oj, där sprängdes jag. Sprängdes du. Men tänk Hakuchon. Ja. Ja. Den hade nog varit optimal här, tror jag. Ah, shit, vad jobbigt det här är, Softies. Varför sitter jag och vrider mig på huvudet för? Det vet inte jag. Inte ner i kanten igen då. Nej, gärna inte ner i kanten. Snart går jag nog i mål, tror jag. Nu går jag snart i mål. Nästa är mål. Nästa här är målet. Det är K-mål. My gosh. Och så ramlade jag ner. Nu hoppas jag att du satsade pengar här. Det gjorde jag nog, ja. Ja, men för helvete! Och så har jag inte på minivapen heller, så jag ser inte... Nästa är... Inte den du kommer till nu, men nästa är mål. Jag kommer nog inte mål, för att sitta fast. Du har 7 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Sista! Nej! Du var ett halvt varv kvar. Vilket jävla rövbana. Ja, den där var jättekonstig. Den var riktigt... Den ska jag delita så fort du kommer ut här. Men du, tänk... Ja? Hade vi kört first person så hade det säkert varit mycket lättare. Det hade det... Nu har du hår. Det har jag, vad trevligt. Det ser ut som någon har målat på ditt hår. Ja, det gör det faktiskt. Oh my gosh! Vi tar en... Den här får en tumme ner. Vi tar en ny bana nu. Be right back. Och vi är tillbaks. Jajamän! Circuit Big Jumps heter den här. Oj. Vi börjar på topp helt enkelt. Ja, det gjorde vi. Jag trodde vi skulle vara i den här hästtravbanan. Ja, då trodde du fel. Ja. Där börjar jag med att fejla. Gjorde du? Jag kom inte över hoppet. Nej. Kom du inte över? Nej. Nej, okej. Okay. Jag får nog ta och starta om här, tror jag. Det får du nog göra. Det var udda. Att du inte ens kom över. Här var det ett superflyg. Nej! Oh! Alltså, vet du hur jävla långsamt det är? Kom du över på första hoppet? Ja, jag körde ganska... Ja. Jag är nog fan tvungen att backa för att komma över på det hoppet. Hade du bra start? Du, jag har nog inte... Boost start. Ja, och jag har inte uppgraderat den här motorn på den här bilen. Inte alls? Den är fortfarande på tvåan. Nej, men för helv... Potta, jag har ju inte min mini. Ja, men igen! Nu får du lägga av. Jag hatar den här jävla minivapen. Ska jag göra med min dörjärle? Kom här nu. Nej, jag hängde mig på en buske på underredet. Jag kom ingenstans. Usch. Ja, allt de hänger på min buske.
Oj. Ja, nu ska vi se hur långt bak vi är på den här sketna banan då. Ja, jag failade här ett par gånger så det är lugnt. Men det var fina hopp på den. Väldigt, väldigt fina hopp på den. Väldigt fina. Åh, här är det topp. Upp på vårat hus, ja. Ja. Eller huset jämte vårat hus. Ja. Okej, jag exploderar inte. Nice. Gött. Alltid något. Alltid något. Den här banan ser ut som att jag gillar faktiskt än så länge. Ja, hade jag bara kunnat haft någon sorts jävla speed på min bil så hade det varit nice. Ja, kanske skulle ha valt en annan bil. Jag skulle ha valt en helt annan bil tror jag. Nu i efterhand så tänker jag det. Jag hatar man ser hoppet precis i sista sekunder och så blir det ett jättesnett hopp för det. Jag är fast i blomkrukan softis! Respawna! Ja, det är jävligt att jag får ju respawna på taket. Där hör jag dig. Ja, men hoppa till höger vid ingången till parkeringen. Dra mig i helvete. Det fick jag ju. Det var där jag hängde mig på busken. Ja. Jaha, det var... Det var där, ja. Okej, ni som har frågat efter ett fail-montage. Ja. Det kanske kommer på den här videon. Det kan hända. Det kan hända. Det kan väl hända. Ja. Si, senorita. Si, senorita. För jag har inte gjort ett enda hopp i den här racet som inte har varit ett fail. Tror okay. jag. Okej. Ja. Jag tror att hela mitt liv är ett fail. Jag tror jag funderar på att lägga ner det här. Dina memoarer kommer bli ett fail-montage. Ja. Jag säljer datorn nu. Nu skiter jag där. Ett GTA-race fuckar upp hela livet. Hela livet blir förstört för det. Ja, jag skiter i det här nu, softis. Men alltså, för mig går det väldigt bra. Ja, nice. Nej, men det var en rolig bana. Det var det, ja. Ja, det var det faktiskt. Jag tror bara din bil är för slö. Jag tror min bil är helt jävla superslö. Och nu kommer ett redigt höpp här. Höpp! Åh! Det var ändå hoppet som jag satte, tror jag. Var det? Ja, nu nice. Har jag faktiskt hållit mig lite från att bli lite frustrerad också, hör du det? Att jag, ja. Att jag skulle kunna tänkas vara lite frustrerad, att jag har lite frustrations lite frustrationsröster i rösten. Som typ när du pausar här om dagen, pausa inspelningen och så lät han så här. Det tyckte jag var roligt att han pausade inspelningen för det. Det var jätteroligt. Jag var så jävla arg! För det, ja. Var, det gick ungefär som nu, lika dåligt som nu. Det var inte en siffra rätt liksom. Och nu blir det hopp of the day tror jag. Ja. Pissvasserskylten här. Rakt på ett träd, jag landade sådär med en centimeter, millimeter typ. Uppe på trädet, kunde jag inte bara kört över den då? Nej, det kunde jag inte. För spelet valde att inte köra över den. Just det. Nice. Ja, det här var en riktigt rolig bana faktiskt. Jag tycker det är absolut roligast på custom phrases. Det är när man failar det första man gör. Så man får stå på samma ställe i en halv minut sådär. Ja, det är skit. Det är nice. Det är hur jag känner mig. Ja. Alltså. Jag hoppar in på arenan. Vart var eller, det bak här nu? Inte in på arenan, men upp på arenan. Nu är jag uppe på den här arenan. Ja. Vad nu den heter. Maze Bank Arena. Heter den så? Det tror jag. Nu landar jag på kanten. Nej, det gjorde jag inte. Nice. Nice. Det kunde varit ett super fail of the week där, men det var det inte. Hoppa ner igen. Nu står jag och dissar mig själv här i min egen video. Jag är sämst. Jag är dålig. Jag hatar den här otrimmade bilen. Åh. Oh. Det var nära. Det är så lustigt, för jag kör ju aldrig så dåligt i andra races. Förutom de två vi har kört idag. Ja, men det kanske inte är din dag idag. Nej, idag är det nog allt annat än min dag, tror jag. Ja, det är nog, det kan vara min dag. Idag är det nog din dag. Så skulle det kunna vara. Helvete vad man flyger med den här bilen, alltså. Ja, det gör man med den här med. Det gör man, ja. Jajamän. Oj, nu är jag inne på andra varvet. Andra varvet? Jajamän! Åh, nej! Du har tagit två varv här. Det tog 6 minuter att åka ett varv. Sweet! Mm, det tycker de. Nu tar jag och gör ett bakåthopp här, för att jag kan... En bakåtvolt? Jajamän. Med bilen? Jajamän. Gött.
Fick du till det? Ja, jag satt där då. Nice! Åh. Herre min skapare. Åh, shipoopy! Jag tycker det. Jo, inte bara det. Sen failade du med att jag inte hade på... vad heter det? Minimapen heller. Nej, det hade du inte. Jag såg inte vart jag skulle någonstans. Det är ju ett av dina största problem. Det är ju minimappen. Att jag aldrig kommer ihåg att sätta på den där jävla. Ja, det tycker jag är lite udda. Det tycker du, ja. Tycker jag faktiskt. Oj, jäklar vad snett det där vart. Åh, fy fan. För då är den precis där och pekar. Nu är jag på lap 2. Gzz. Gzz. Då är 1,50 för det där bara. Jag tror vi skiter i det här helt enkelt. Så ofta ska man vinna det här racet. Vi kör ett helt annat race för det här var astråkigt. Är mycket kul. Hello! Ja, nu har jag plockat ut min lite smått pimpade Osiris här. Osiris. Som jag ska pimpa om imorgon. Jajamän, det är precis vad du ska vara. Jajamän. Och se om det går bättre nu då. Ja, den här är åtminstone trimmad på ett korrekt sätt. Oh. Ja, precis. Ja, den andra var bara halvvägs. Ja, jag hade ju inte alla speeds på den, hästarna. Alla hästar i motorn, så att säga. Jag tänkte mer alla hästarna i stallen när du trimmar den. Så tänkte jag. Wow, här var ett fint hopp! Jag tror att det är många raka hopp här. Many challenging cup! Det här kommer inte att komma över. Varför inte? Ja. Gör du nog. Det stod många första hoppet på. Nej, här kommer jag inte komma över. Ja, men jag är så jävla deprimerad. Jag kommer inte klara det. Innan du kommer fram till det. Nej, det här kommer jag inte klara. Nej. Det var livet faktiskt. Måste jag säga. Så, det var en challenging coward. Cover. Coward. Åh, det var när jag tog vattnet där du. Ja, det är fel. Det är faktiskt här. Fel. Nu tror jag det kommer ett hopp här, tror jag. Nej. Ser ut som att vi ska köra rätt ut i vattnet här. Det tror jag inte vi ska. Nej, det hoppas jag inte. För då får vi trycka på Y så vi kommer tillbaka till nästa checkpoint. Ibland så funkar inte min Y på min kontroll. Så att då kommer jag inte till någon checkpoint. Då är det F på tempo, det tror jag. Åh! Jaha. Jag tror det. Här kan man nog hoppa ut i vattnet, tror jag. Ja, det har man kunnat gjort. Det gjorde jag nästan också. Gjorde du det? Jag höll på att ramla ut helt enkelt. Ja, gör inte det. Oj. Här är det ju topp! Eller vad fan är det här? Nej, det var inte det. Här däremot var det topp. Det var här vi åkte i den här loopen. Fram och tillbaka. Åh nej, är det en sån loop? Nej, men där vi körde loopen fram och tillbaka. Ja, jag kommer ju... Där är det topp. Ja, där är det! Det var ju där vi hoppade då, där. På den andra gången. Jajamän. På där den andra gången. Åh, vilket hopp! Det var fint det där hoppet. Det har kört ett varv. Nice. Det var inte alls svår den här banan. Det här var lite kortare också än den andra. Det var inte så mycket fram och tillbaka. Det var mer som en cirkel den här. Ja, det var det. Den andra var väldigt mycket fram och tillbaka. I like fram och tillbaka. Jag tycker om. Ja. Det är lite min grej. Jag behöver vinna... Åtta races tror jag för att få upp den översta, eller den bästa motorn. Ja. Åtta, ja. Hur många har du vunnit idag nu igen? 70-11. Okej. Kommer inte riktigt ihåg. Nej, du är lite osäker där, ja. Ja, du tänkte om du kunde påminna mig. Nu ska vi testa att hoppa i mitten här istället. Och det är inte bara en dålig förlorare, jag är en dålig vinnare också. Åh! Oh. Jaha, det är inte bara mamma och pappa, jag är ett jävla as också. Ja, riktigt jäkla dum i huvudet. Jag är inte bara dum i huvudet. Jag är riktigt dum! Oj. Jag ser det på minimappen faktiskt. Ja, nice. Nu ska jag se till att ändra. Åh, vilken härlig kurva jag tog där. Jag lovar att du kommer att köra full fart rätt in i en liten stolpe här i hamnen. Så du tar tvärstopp. Eller att du kör rätt ut i vattnet. Förmodligen, det är bara för att jag... Bara för att du sa att du ser mig. Ja, jag ser det på minimappen fortfarande. Ja. Det gör jag. Nice, grattis! Det räcker att du kör in i en liten stolpe på i hamnen här. Ja, och det gör du också. Men det hade jag ju inte tänkt att göra, så att... Han är ju fjättkolumma. Fjättkolumb! Åh! Ja, du hörde vad jag sa. Ja, jag hörde vad du ljöd.
Gödningsmedel. Ljudade då? Du, alltså, nej, så fort det blir långa sträckor, då ser jag inte på kartan längre. Så då har du hunnit speeda ifrån mig, liksom. Undrar om min går så mycket fortare än din. Ja, uppenbarligen. Den har ju ett trimsteg mer, det är väl det enda. Och sen sänkt en gång till. Oh yeah! Du är inte långt, eller var inte långt bakom. Nej. Nej! Nej! Nu är, nu är det bara raka kvar. En riktig rackaraka! Rackaraka! Råraker! Kolla på den här sladden nu då. Nice! Oh, yeah! Det där var riktigt, riktigt coolt. Det var riktigt jävla ballt. Glöm nu inte tumma upp det här avsnittet för deprimerad och ragead whippet. Glöm heller inte trycka på så den här lilla följknappen, fast det heter inte, det heter prenumerera. Prenumerera heter det. Ifall ni inte redan gör det så ska ni få se mer sån här rage-avsnitt med Whippet. Alltså. Jajamän, det lär nog hända. Åh, okej då, den här banan får en tumme upp då. Ja, den var för bra. För jag tyckte den var ganska trevlig. Ja, det var den. Det tyckte jag den var. Glöm inte skriva någonting i kommentarerna. Det kanske kan vara så att jag bannlyser några av kommentarerna. Ni är alldeles för elaka mot mig och så här. Så ses vi nästa avsnitt och det är på din kanal, va? Är det inte det? Ja. Idag. Har du GTA på din kanal idag? Det har jag inte. Utan jag har Skyblock idag. Skyblock har du på din kanal. Det får ni inte missa. För där spelar vi. Där spelar vi Skyblock helt enkelt. Och sen händer det någonting udda där som ni kanske vill se. Det hände verkligen någonting udda där idag. Någonting som inte någon av oss har varit med om förut. Nej, det är faktiskt sant. Det kommer du med. Här är jag. Ja. Ha det bra! Hej då!